skönt Jennifer, nu är det äntligen fredag. Nu är vi ledig 2 hela dagar. Tycker du det blir härligt? Ska vi göra något speciellt? Nej. Jennifer, men herregud, vad gör du här? Va? Maggan låste in mig i fredags. Åh himmel, så har du suttit hela helgen. Men hur känner du dig då? Är du törstig och hungrig och trött och allt?